Do it. Jag tror vi får dra upp det. Backa allt du kan nu då. Nej! Hur fan cool! Du kommer inte över. Men fy fan vad coolt! Här kör jag fast. Här kommer jag köra fast. Du, jag må vända här. Ja. För det är ingen väg där va? Nej, det är